vänster 5 minus till höger 5 minus, vänster 5 minus över litet kran. Höger 4 plus över kran. Där är han. Nej, men här borta, höger 4. Mm. Vänster 4 är där längst bort. 5, 4, 3, 2, 1, nu! Vänster 5 minus till höger 5 minus 40. Vänster 5 över litet krön 30. Höger 4 plus över krön 60. Vänster 4 över litet krön nyport 3 minus halvlång 40. Höger 4 minus öppnar lång 60. Vänster 4 halvlång. Höger 5 över krön 30. Höger 5 över krön 30. Vänster 4 minus 80. Vänster 1 vägskäl 60. Vänster 540, höger 3 halvlång 80. Vänster 5 minus öppnar över krön i höger 6 80. Ja, i höger 6 öppnar över krön i höger 6. Krön i vänster 340. Höger 4 halvlång ny på 3. Och öppnar över krön till vänster 3 200. Höger 2 plus förbi vägskäl, sten ytter. Litet krön 40, höger 4 plus 30, vänster 3 minus 30. Höger 3 plus öppnar 40. Vänster 5 plus 30, krön i vänster 5 plus 40. Vänster 5 minus över sprätt till höger 4 över krön 30. Vänster 5 minus 40. Vänster 2 plus. Ja. Krön i vänster 3 minus. Höger 2 ny på något 60. Höger 1 i vägskäl till vänster 2 plus 80. Ja då! Varning vänster 2 plus öppnar över bro, trångt 30, höger 4 minus 40, vänster 2 minus 60 och 40, höger 2 plus halvlång 40. Höger 2 plus, vänster 3 plus 50, höger 4 100, vänster 4 minus till höger 4 plus 350 över kvart. Fyra plus över litet krön 80. Nu kommer sen hårnålen här längre fram. Vänster 5 plus 50 har du efter denne. Höger 4 plus 50. Bromsa hårnål vänster. 50 efter denne och sen bromsa hårnål vänster. Höger 4 plus över krön till vänster 3. I höger 4 minus över krön 50. Höger 3 långt öppnar och stryper något över krön till vänster 3 minus öppnar 40. Vänster 1 i vägskäl hinner inom. Vänster 5 plus över krön till öppen höger 1 runt en låda. Till krön 20 vänster 2 handlång. Inom 60, höger 3 minus lång 80. Höger 3 minus lång 80 här. Vänster 2 halvlång. Höger 2 plus över krön 200. Öppnar över krön till en höger 2. Höger 2 plus här. Varning, bro i vänster 250. Höger 4 plus. Höger 2 plus 80. Vänster 280. Här vänster 280. Vänster 4 plus 40. Höger 5 minus 80. Höger 1 i vägskäl, sten inom 40. Ja, höger 4 plus, halvlång över kran 30, vänster 3 plus 30. Höger 4 minus över kran 80. Vänster 4 minus över litet kran 80. Höger 4 minus. Höger 3 plus över kran 60. Höger 3 plus. Vänster 3
minus halvlång, 60, vänster 440. Vänster 440 här, höger 2 plus halvlång, ny på minus, man vet inte. Mål 80. Lycka till.